Ja. Vid det här laget vet alla att mina föräldrar är från ett annat land och att jag inte är uppvuxen med svenska kultfilmer eller klassiker, så jag har självklart inte sett Jägarna. Men det första jag tänkte på när den här filmen drog igång var, du vet den här texten filmer har, "No animals were harmed during the making of this movie." Det är inte applicerbart på den här filmen. Nej. Så här är det, Sam. Jag ville att du skulle få se den här filmen. För det här är en film som klassas av många som en väldigt bra svensk film. Så att då tänkte jag ville bjuda dig på det. Jag tycker själv den här är bra och jag är uppväxt med den. Det var en sån här film som gick ganska ofta på tv när jag växte upp. Kan jag tänka mig. Och liksom klockan 21 på kvällen. Men jag gick också in med vetskapen om att den här är gjord på 90-talet. Det såg annorlunda ut på 90-talet. Det gjorde det. Och saker och ting gjordes annorlunda. Men den här filmen var annorlunda då också. Men jag undrar, Sam, vad handlar Jägarna om? Jägarna handlar om en polis från Stockholm, eller inte från Stockholm, han är från norr, men han har bott i Stockholm ett tag och då lämnat Stockholm bakom sig för att åka tillbaka till sin hemstad. Väl där så märker han att det är vissa människor som är tjuvskyttar som dödar en massa renar och antagligen gör någonting med deras kroppar, inte sexuellt eller någonting annat. Och självklart när han kommer tillbaka och blivit hård av Stockholmsklimatet så vill han ju ta tag i det här och ta itu med det. Han har ju sin bror. Han har en bror. Första gången jag såg den karaktären så tänkte jag, det här är säkert en skådis som jag borde veta vem det är. Men jag vet inte vem det är. Du vet inte vem Lennart Jäkel är? Nej, det kommer vi till det där igen. Jag är inte uppvuxen med sådana här filmer. Precis, här ser ni. Han vet inte vem Lennart Jäkel är. Nej, exakt. Det enda jag tänkte på när jag kollade på IMDb var, vilket märkligt efternamn. Och sen så tänkte jag så här, fan, den här snubben kan sjunga. Och sen så fick jag reda på att det är inte han som sjunger. Nej. Vad fan är det frågan om? Dubbat. Men jag har läst, han vann faktiskt en Guldbagge på sin roll här. Och den förtjänar han. Ja. Riktigt bra skådespelare. Han är en av våra liksom mest kända skådespelare, Sam. Tydligen. Ja, då finns det andra filmer du kommer få se framöver där han är med. Se fram emot det. Rolf Lassgård. Det vet jag om det. Ja, han har du sett förut. Vi har recenserat honom. Kärleksbevis var en av filmerna till exempel. Den kanske ni kan kolla in och se. Dålig. Ja, Sam. Sverige var lite enade här att det här var en bra film. Och den klassas fortfarande som en bra film. Det har gjorts en uppföljare och en tv-serie. Vad säger du? Så här, Jägarna är ju en film som jag absolut kände till när jag växte upp. Det var bara att jag aldrig såg den. Och jag visste någonstans inom mig att den här filmen var väl mottagen. Folk gillar den här filmen och det var nog en av de högst rankade thrillerserna Sverige någonsin producerat. Så att jag gick in med lite förväntningar. Och det första jag märkte, det var så här, fan, men en schysst produktion. Lite nice så här, helikopterbilder av Norrland så att man vet var man befinner sig. Så att alla jävla stockholmare som aldrig besökt Norrland vet var de befinner sig och hur det ser ut där uppe. Otroligt vackert landskap. Liksom. Älvsbyn. Och så kom man där då. En ung fucking Rolf Lassgård. Ja. Och jag bara, vilken 90-talsfrilla han har. Du och hår alltså. Jag alltid kommentera karars hår. Jag har ingen aning om hur det var förr i Sverige. Det här är säkert jättesannolikt att det var så här i byarna förr. Jag tror inte det är så nu längre. Men då var det ju liksom verkligen så att bondläpparnas årsmöte han kom tillbaka till. Ja. Den fick en hel del kritik, den här filmen. För att den depiktade dem som... Ja, för att det var massa rednecks. Ja, som sa, det går inte, så här går det inte till, sa de och kom med högafflar och grejer. Nej, de är liksom amerikanska rednecks från amerikanska filmer. Ja. Snälla, det är väldigt mycket hembränt här. Alltså, hembränt, absolut. Eller, man kan bli blind. Jag såg ju den här om den nu också. Och jag bara kände så här, ja just det, de är väldigt överdrivna. Allting var lite överdrivet då. Den här filmen gjorde som var lite annorlunda var att den var mer karaktärsfokuserad. Tidigare var det bara att nu ska den här polisen lösa mordet. Men här är massa andra saker som händer med de här bröderna tillsammans. Ja. Bröderna var för sig och liksom området runt om vad som händer när de då kolliderar. Det kändes nästan som att den här filmen skulle kunna vara baserad på en bok. Jag kan tänka mig att den inspirerade väldigt mycket böcker. Alltså kriminalromaner som Sverige blev jättestora på liksom efter det.
Hej. Hej. Men vad är det som har hänt? Tommy Harrell och hans gäng tjuvjagar. Han saknar licens på båda de här. På tal om karaktärer. Ja. Det finns en karaktär i den här filmen som jag vill döpa till Teater-Lassgård. Aha. Så att Teater-Lassgård är inte Erik. Nej, okay. Erik är Erik. Och sen har vi Teater-Lassgård. Ett exempel på Teater-Lassgård kan se ut så här. På tal om hur bondläpparna förr i tiden depiktades. Alltså, tydligen så tyckte de att mintgrönt. Mintgrönt? Vad fan, det är lite halvbögigt. Klassisk homofobi. Sen så slog en annan grej med den här filmen. Det handlar om ljudeffekter. Och den första ljudeffekten som jag reagerade på är egentligen inte en ljudeffekt. För det som slog mig var att gamla skrivmaskiner, när du drar ut pappret från dem, så låter den som en anka. Jaha. Men den riktiga ljudeffekten som jag reagerade väldigt, väldigt starkt på, det är så här, filmen är ju kompetent gjord, det är bra grejer liksom. Och så kommer de i en scen där det hänger massa så här renlik. Jag vet precis. Någon svingar mot det här renliket och ljudeffekten som kommer är... Oj, vad man blir tagen ur filmen och vad det där. Jag tänkte inte på det som liksom första gången jag såg den, men jag tänkte på det flera gånger efter. Jag minns den scenen främst för de där ljudeffekterna skull. Det är den hittepå ljudeffekten man som barn jag säger så här. Så kommer den i den här filmen. Ja, jag vet. Man blir direkt tagen ur filmen. Det är som från Street Fighter. När jag tittar på det, då tittar jag på det som så här, det här är från 90-talet. Ja. Och jag måste komma ihåg att den är 90-talet i Sverige. 90-talet i Sverige. Det här var något helt nytt då. Eller liksom att göra så här. Alltså den kom 96. Jo. Jurassic Park släpptes några år tidigare. Och det är ändå inte så här tidigt. Nej. Nej, men all cred till ljudeffektsläggaren. Sen så reagerar också på hans brorsa. Han har då någon form av så här nationell dating-annons grej på gång. Får du så mycket post för? Så att han liksom skickar det till alla tidningar ute i hela Sverige och säger att han bor i norra och får fan brev. Jag skulle bara veta hur mycket fruntimmer det finns som inga hellre vill än att flytta ut på landet till en naturintresserad och romantisk djurvän som gillar långa skogspromenader. Alltså, snubben är ett geni. Det behövs ju inte Tinder. Ta bort Tinder och gör så här istället. Skicka till alla lokaltidningar. Vi kör en till Teater-Lassgård. Det är verkligen en bra bild av hur det förr var i norr och hur ensligt det är. Hur långt ute i buschen man är och hur långt det är till saker. Här finns det egna lagar. Och jag kan tänka mig att det har varit så och är så fortfarande i många delar av världen. Ja, jag tror att om den här filmen skulle göras idag, då skulle den utspela sig på 90-talet. Ja, exakt. För att idag har det hänt mycket annat och folk har en mer så här, närmare kontakt med resten av världen och sånt. Och om man kollar på affischen till den här filmen så ser man att det finns andra skådespelare med. En skådespelare som dyker upp efter en timme, det är Helena Bergström. Det var väldigt sent. Ja. Och sen är hon där. Ja. Och på tal om karaktärer så finns en karaktär med i den här filmen som heter Britt. Hon är då tillsammans med en snubbe som inte gillar Erik då. Och Erik och Britt verkar ha haft någonting förr i tiden med varandra. Avståndet är väl 250-270 meter. Britt säger inte ett ord på en timme. Sen börjar hon säga saker. Sen så trodde jag att vi skulle hålla oss borta från 90-talsrasismen. Oj. Men tji fick jag. Tji fick du. Det kan man fortsätta förvänta dig. Vi pratar svensk 90-tal här. Det enda som fanns var rasism. Yep. Nu vrider sig farsan i graven. Det kan du ge det fan på. En annan sak som jag verkligen tyckte om var att de onda karaktärerna, de onda antagonisterna, eller vad man nu ska kalla dem för, de är inte genomruttna. Nej. Det finns liksom vissa skuldkänslor och skam, eller så här, saker som kan uppstå hos dem som förvånade mig lite grann med filmen. Men sen så gör de ju så hemska saker att det går inte att förlåta dem längre. Och det finns ju en scen i den här filmen som är så hemsk. Min sambo berättade för mig innan filmen. Hon sa inte vilken scen det var. Hon bara, det finns en scen i den här filmen som gör att jag inte vill se det med dig. Hur den genomförs och hur det klipps mellan den scenen och en annan scen och musiken som har lagts på, det är väldigt välgjort. Det fick mig att må
jättedåligt. Ja. När jag tänker på Jägarna, då är det typ den scenen som dyker upp först och sen så tänker jag på allt det andra. Liksom. För att den är så stort impact. Ja. Inte för att skämta bort det, men vi kör en teaterlastgård. Sen så här, man ska inte skämta om kvinnomisshandel. Den karaktären som Nena då som var med om den här jobbiga, hon får ju en smäll i en annan scen. Och den smällen gör att det ser ut så här. Fuck you! Efter det så tror man ju att Nena är knockad av den här smällen. Men 2 sekunder senare. Det här är en rekommendation från min sida. Det är ingen snack om saker. Men jag måste ändå säga att den sista tredjedelen var lite sämre än de 2 första tredjedelarna. Det gänget drar iväg med den här karaktären Ove. De följer efter dem. En sak som är otroligt så här, orealistisk då, där, det är, så här, de är uppe i norr. Det låter ingenting där uppe. Och de är max några kilometer bort från Erik och då Helena Bergströms karaktär. Helena Bergström ringer då en helikopter. Den helikoptern, den hörs 100 mil bort där. För det är ingenting annat som låter. Men när de klipper mellan de karaktärerna och de andra karaktärerna, då låter det ingenting. Petitesser säger jag. Petitesser säger så här, man märker att man har en del av budgeten kvar. Det är mycket pengar kvar. Så vi måste spränga någonting. Och de sprängde ett hus med fyrverkerier i. Men utöver det så, fan, tack Sebbe för att jag fick se den här. Det är en sån här film som jag faktiskt borde ha sett och är glad över att jag sett den. Du har ju fått se väldigt mycket dålig svensk film. Ja. Men så fort jag ser dålig svensk film så brukar jag bara slänga en liten tanke åt Jägarna. Så här bara, det finns faktiskt bra svensk film. Har du någon annan i åtanke för nästa gång? Ja, men jag ska fnula lite på det. Om man ska gå till rasismhållet igen. Eller till kanske lite glädje och lycka. Men innan det, har du några citat? Ja, men du vet han är karaktären Jarmo. Ja, han har ju en klockrent citat. Är inte du på jobbet? Bara, sjukskriven. Rycken vet du. Leif säger när han håller på och pratar om de här kontaktannonsbreven han har fått. Bara, ibland brukar jag säga att jag sjunger i kyrkokören och då får jag en jävla massa brev från Jönköping. Och sen med tanke på att då Leifs ondska, han skjuter ju sin hund när hunden inte lyder. Och så kommer då Erik hem och bara, vad har hänt med Zorro? Och så sitter han där och bara, han lydde inte. Ja, tydligen så är det delar av den här filmen som är baserade på händelser som faktiskt hade hänt. Och i det så var det någon som faktiskt sköt sin hund. Det är rätt stört. För att den inte lydde. Skjuter inte hundar. Nej, men människor däremot, det är absolut, okej. det är okej. Jag gillar de här kultivation. Ja. Jag tycker det här är kul. Och jag ser fram emot nästa gång. Yes. Men medan vi väntar på den gången så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver. Teaterlastgård.